Ja, hej och välkomna på våran husvagnsresa här nu en vecka framöver i det soliga Sverige, om man säger. Börjar eller? Det är nu resan börjar, älskling. Åh, gud. Det ska bli... long way and now we so lost in the dark of our hearts that whoa, there's no light of day no no vi får nog stanna här. Somebody left the gate open. You know we got lost on the way. Come save us and run away. Train gone insane. How do we not fade? How do we not fade away? How do we not fall into the world? Här bak har vi frukostbordet. Vi bjuder på frubacco, müsli, persika, hallon, mild yoghurt, det är gott, Perssons tunna skivor, lingongrova, kaffe. Vi lämnar snart detta place för att bege oss in mot Mora. Besöka där den gör dalhästen. Vart kommer man in? Vart kommer man in? Kom då! Coolt att det är en sån öppen verkstad. Ja. Får man in då? Jag vet inte. Då är vi snart uppe. Det är fett jobbigt kan jag säga. Men ja, utsikten är väl värt varenda meter så att säga. Hjärtat, vad tycker du? En halv, två deciliter. Du ser så svett ut. Svett. Ja, nu går väl sista metrarna upp här på toppen. Where you gonna go? Where you gonna go? I can't tell you that. Oh, yeah. Someday in the sky we'll see the same sun on the rise. Yeah, wherever you go, Paris, Tokyo, I can say I see you there. Vad är det vi har här framför oss? Jag ser ju då, där vi är ju precis i botniskanet. Det rinner ju ut från Bottniska havet kan man väl säga. Så har vi fikat här uppe. Ja. Och det är pingvinstång. Och bulle. Och bulle. Vi har lagt ut en bild på Instagram. Och en puss. Så är det med det. Smakar minkpingvinstång. Ja, vad gott. Jag gillar inte minkpingvinstång. Nej, men det gör jag. Det är dig. Då är vi tillbaka igen. Nu hade vi tänkt att vi ska ta oss och åka mot Gävle.
Gävle. Och Gävle innebär ju då för oss egentligen inte så mycket mer än att det blir Gävle. Jävligt, jävligt, jävligt. Skulle ta och avsluta här kanske, så återkommer vi senare. Hastighetsmätaren svajar något, har den gjort hela sträckan.